För er som känner mig så vet ni ju att den här boken har jag fått äran att läsa in. Det nya och Helliangänget, Kristallstaven utav Elin Östberg. Och som ljudboksinläsare så får man aldrig den här boken så här fysiskt, utan man får manuset i datorn helt enkelt. Men Elin, hon ville att jag skulle få känna hur hela boken känns, och det är faktiskt en helt fantastisk känsla. Så tusen tack Elin för att jag fick bläddra lite i den här boken. Det här är ju en bok som jag har levt med i flera veckor också. Elin har ju levt med den i flera månader, säkert år. Men när man läser in en bok så här så lever man ju också med boken. Och man redigerar och man fixar och donar och grejer tills allting ska bli så där jättebra. Och därför så känns det helt fantastiskt att verkligen kunna få bläddra i boken så här på riktigt efteråt. Ja, jätteroligt. För dig som är mer nyfiken på den här boken och vill köpa den så har Elin gjort det här fina kortet med en QR-kod som kommer direkt till hennes Instagram. Och där hittar du också länken till vart du läser boken. Eller om du vill gå in och lyssna på den så finns det en länk dit också. Ja, tusen tack Elin för en jättefin bok. Jag är jätteglad över att jag fick göra den tillsammans med dig.